Svensk musik för mig, det är jättemycket. Det finns så mycket fin svensk musik, så många bra låtar som man inte får glömma bort. Och därför tycker jag det är så bra att vi nu gör det här. För mig betyder svensk musik känslor, hjärta och smärta. Och det kan till och med vara ilska eller kärlek, passion, starka känslor helt enkelt. Och när texterna är på svenska så är det ju lättare att ta till sig och de går liksom rakt in i hjärtat. För mig betyder det mycket familj, vänner, kärlek, fest när man var liten, du vet, ren kärlek. Svensk pop!